Hej, jag heter Anna Sjöberg och jag har typ 1 diabetes. Jag vill göra det så enkelt som möjligt att leva med diabetes och därför har jag utvecklat underkläder med integrerade fickor för att göra det enkelt att bära allt det här som vi diabetiker ständigt måste ha med oss. Insulinpump, insulinpenna, blodsockermätare, handenheter, mobiltelefon. Och det är också för att slippa ha extra midjeväska eller väska. Idén till AnnaPS kom när jag startade min insulinpump. Jag ville ha något bra sätt att bära min pump på. Jag ville kunna sova ostört, jag ville kunna träna, jag ville kunna bära de kläder jag ville. Och jag ville känna mig snygg även om jag inte hade så mycket kläder på mig. Och jag ville att det skulle vara säkert, jag ville inte fastna min slang. Och då kom jag att utveckla den första produkten, en trosa med integrerade fickor som löste det här problemet. Ja, finns det produkter då för barn, kvinnor och män. Och det finns linnen av olika slag, trosor, kalsonger, armbinden, sport-BH, badkläder och t-shirt. Och det kommer mer färger och tryck. Jag värnar mest om barnen med diabetes. Det ska vara möjligt att leka, hoppa och känna sig frin och fri med en insulinpump. Och det är det som vi strävar efter mest. Om ni vill se mer hur fickor och produkterna fungerar så rekommenderar vi att titta på våra demofilmer som finns på YouTube. AnnaPS växer och Sofia Larsson Stern börjar jobba hos oss och sköta sociala medier. Sofia är också känd för en blogg som heter Diabetes Sia och hon jobbar aktivt för något som heter Öppen Diabetes som också AnnaPS stödjer. I den här viktiga frågan att sprida kunskapen om diabetes i vårt samhälle. Jag ser fram emot att träffa er och välkommen till www.annaps.com.